Nu har du ju hittat in på Mickes Food Corner igen. Det var ett tag sedan jag hade upp någonting. Och det jag tänkte bjuda på idag. Det är lite grillat. Men jag kör nöt. Lite entrecote. Och nu en liten grej bara nu när det börjar bli sommar och sol och varmt. Så glöm inte att dricka mycket vatten. Ja, då har vi tänt upp grillen. Och så väntar vi på den där fina glödbädden som man ska ha när man lägger på köttet. Jag har för skurit upp det hela. Kryddorna har jag använt. En vanligt salt, vitpeppar och lite vanliga grillkryddor. Inga konstigheter alls. Ja, nu har ju då glöden lagt sig så att man ska kunna börja lägga på lite kött. Ser ju helt okej ut. Då är det bara börja. Allt på. Och så har vi lite lågor här, men då stänger vi locket för att dämpa lågorna. Det är bara för att jag använder lite olja på köttet. Så kommer lågorna att slå upp. Har ni svårt att tända en grill? Ni har ingen tändvätska eller tändblock eller vad ni nu än har använder. Så prova lite vanlig matolja. Det funkar. Det tar lite längre tid innan du får fjutt på det, men det funkar alldeles utmärkt om du ska grilla. Nu blir det ju då så att det är lite olja och kryddor kvar i bunken som jag hade köttet i. Och det lilla, då tar man en pensel och använder. Penslar på köttet eftersom. Ingenting ska ju förgås, man använder alltihop. Det börjar se bra ut. Då kan vi ju passa på att flippa dem ett varv. Så, då har vi kört första varvet. Och i min familj så är det då bara jag som gillar rött kött. Så att jag kommer att köra dem välstekta. Välgrillade. Ja, ni vet det här. Alla tjatar om att det är alltid männen som grillar. Killar, lämna ifrån er grejerna och låt frugan, sambon grilla. De gör det precis lika bra och så sköter du markservicen inne. Och så har det blivit så att jag försöker lämna över, men hur man nu än vänder sig så hamnar jag alltid vid grillen för de tycker att jag gör ett bra jobb och jag gör gärna det. Men jag har inte alls ont av att lämna ifrån mig det och låta någon annan sköta grillen. Ja, kolla här. Det är dags att flippa dem igen. Jag önskar jag hade funnits doftvideo så ni kan känna doften av det här. Det luktar helt underbart. Och så det här som jag alltid har sagt på de videos jag har lagt upp. Jag är inte sponsrad av någon. Jag betalar allting själv. Och den här gången så grillar vi nöt. För jag vet att det finns många av er där ute som inte äter gris. Så därför kör vi nöt. Nu har jag en väldigt smidig grill. Så man kan höja och sänka glödbädden på. Och den lilla veven. Med höja och sänka grillen. Glödbädden. Väldigt smidigt om man känner att det har gått för fort. När man har tänkt grilla. Så man behöver sänka värmen lite grann. Så vevar du ner den. Då behöver du bli färdig lite fortare så höj upp glödbädden så det kommer närmare köttet. Det är också smidigt om man har en liten avlastningshylla. Så att man ibland så får man köttbitar som är lite tunnare. Som blir färdig fortare än lite tjockare bitar.
Och då är det smidigt på min lilla grill, så har jag ju en liten hylla. Så att man tar en bit som är färdig, så lägger man den på en hylla. Så ligger en bit högre upp. Så man har ju då en del köttbitar, blir ju då per automatik lite tjockare och tar lite längre tid. Och jag vet inte hur det syns. Där är vi de köttbitarna. Där ligger de. Så oavsett om jag stänger locket nu då, så kommer de att ligga bra mycket högre fast jag har sänkt ner glödbädden. Ja, då var det dags att kolla. Åh, oh, det luktar gott. De är färdiga. De är ju redan färdiga sedan innan. Den är till mig, den är lite rödare än de andra. Och som jag sa innan, och jag har sagt i varje avsnitt, grejerna ni använder behöver inte kosta hur mycket som helst. Har ni ingen grill för kol, briketter eller gasolgrill, så alla ska ha det värsta, det dyraste. Så har ni en vanlig elgrill som ni kan ha inne, det funkar precis lika bra. Jag kommer att lägga upp, jag har även en elgrill, så jag kommer att lägga upp en sån. För jag menar, det kommer ett dåligt väder, eller bor du i lägenhet, så kan det vara svårt att ha en grill med briketter eller, ja, du vet, får man ju inte ha. Så att jag kommer att visa även en elgrill och använda en sån längre fram i serien. I alla fall, nu är köttet färdigt, redo att ätas.